Så kan allting bara skifta. Och nu är vi medvetna om detta, att vi kan göra det här. Så det som händer nu i din hjärna och under dagen, ja, och under morgondagen. Ja, jag är så glad för det skulle jag säga. Det är att hjärnan kommer att testa dig. Ja, ja, hela tiden. Vilka triggers det här kan vara sant. Så här, eller är det inte... Ja, oh, fan, shit, jag håller på att tappa det här nu. Åh, oh, vi skapar problem där framme. Så att vi rymmer dit. Ja, det är hela tiden. Ja. Men du vet om, och ni vet om att vi har haft en process här nu i den här salen tillsammans. Vi vet om att det är riktigt nu. Och vi kan välja annorlunda. Var det någon här inne som inte fick en upplevelse av det som precis hände? Jag, hehehe. Ja. Och det är därför vi vägleder er till upplevelser. För när ni har haft en upplevelse kan ni inte låtsas som att det inte har hänt. Och då kan vi göra det igen och igen och igen. Och enda förmågan någon har att vägleda er till en upplevelse är när de har upplevt det själva. Därför skulle ni kunna vara på en föreläsning där man pratar om precis samma saker. Men ingenting som händer. För den som pratar har inte hänt något inom sig själv. Det är bara i huvudet. Och där är det väldigt lätt att hitta människor som är.